Sitter här med två stycken spelare inför derbyt ikväll. Hallå grabbar. Tjenare. Tja. Erik Wenfors heter jag, målvakt till Ystads IF. Oskar Hansson, spelare för Ystad. Hur känns det inför kväll? Nej, det ska bli roligt. Jag tror jag hoppas det blir en jämn match. Mm, alltid kul med derby. Verkligen. Ja, det blir en lärda match. Ja, det blir det. Jag tänkte köra lite tävling med er. Vad tror ni om resultatet ikväll? Jag kan börja. Jag tror det blir jämnt. Så jag tror IF vinner med 27-25. Mm. Ja, det blir en tuff kamp. Det blir i sista 10 som det avgörs. Men IFK vinner med 31-29. Många mål alltså. Mm. Ja, då får vi se vem som har rätt. Lycka till. Detsamma. Ja, lycka till ikväll grabbar. Tack. Tack.